Så i vilket fall då så pratar man ju om de här studierna också då. Man har gjort studier och det visar ett bra resultat och sådana här vidare. Men det är väldigt kort tid. Vad vet de egentligen liksom om de här sakerna? Det är inte testat på många människor i vilket fall. Så att, det här är ingen säkerhet. Definitivt inte. Utan det enda som jag säger vi har, det är Jesus. Vi behöver omvända oss helt enkelt. Det är det. Hela världen behöver omvända sig. So anyway, what the world really needs to do is not the vaccine and this, you know, that mankind can create. We need to repent. We need to repent, start thinking new ways in our lives because God can cure us. He has everything for us. It's everything in Jesus and Holy Spirit and the Father, Son and Holy Spirit. We have everything there, everything. But still, people try to seek it in some solution in material or physical things. But we have it there. Alltså, vi har ju fått allting genom Jesus Kristus. Det är han som har skapat världen, det är han som har allting det här. Men vi behöver alltså omvända oss. För att det är liksom det enda sättet. Det finns inte det andra. Och det finns många profetiska budskap också där. Jag har lagt ut också, jag kan lägga länkar på det. Att det är liksom omvändelsen som kommer hjälpa. Det är inte de här vaccinen, det är inte det människor kan skapa. Så, I also have some articles on this nästa dag. .se site about the prophecies about the coronavirus that came, God allowed it so that we should repent, not that we should seek you know, human solutions to this, because there is none. And if we look further into the book of Revelation, we will see that it will come much more stuff, much harder plagues and earthquakes and all this, and there is no cure for it in the human thinking, in the humans, you know, science and everything. There is no cure. They will be they can't say anything in the end, you know, because it's all, yeah, we need God. We can't do it ourselves. Så i vilket fall då, om vi läser vidare till exempel i Uppenbarelseboken, så ser vi att det kommer mycket mera plågor än det här är liksom bara en liten början, och värre saker. Jag kommer också lägga ut en sak från Array här som man har sett då, som är det alltid, allting kan ju stoppas när vi ber så att säga, men i vilket fall så ser jag ett regn som kommer ner, att det här regnet kommer att vara, inte dränka hela jorden och sånt där, men alltså det kommer vara komma med sjukdomar, det kommer förstöra åkrar, förstöra olika saker, och det då liksom. Då har vi suttit och tänkt på corona, och nu kommer det ännu värre liksom. Men om vi omvänder oss, då finns det liksom nåd för oss. Och de som omvänder sig också, även om det kommer de här svåra grejerna, så kommer vi klara oss igenom det. När vi håller fast vid Gud liksom. And anyway, I will put up a clip also by my friend Array, who has seen something much worse than corona and all this stuff that could come. It's about a rain, but anyway, if we, you know, repent, and so it won't come, because that's how God works. He gives a prophecy, but it also is about how we react. But anyway, this rain contains, you know, sickness, and it will destroy crops, and you know, food will be not so easy to get. Things like that he's seen. I put it up. So, but it's also about, you know, the prophecy. For example, you know, the prophecy about Jonah, the town of Nineveh. He go there. He said, "You will be doomed and everything," but the people repent, and then the doom don't come. So this is the most important thing: to repent and to start thinking in new ways, living new life in a radical way. Then really start praying. And do these things. That's the solution, not the other things, not the vaccine and things like that. So, i vilket fall då, så har vi många exempel i Bibeln, till exempel staden Nineveh, det kom sådana här profetiska budskap om det kommer domen och så vidare. Men när folket liksom omvände sig och gjorde bättring, och verkligen bad till Gud om förlåtelse och började leva på ett nytt sätt, då stoppade Gud den där.
sakerna han hade hotat med. Så det är lösningen här på vad som än händer. Be till Gud. Och även om inte världen, hela världen gör, även om de här sakerna kommer, så kan vi vara ändå trygga i Jesus liksom. Det är det här. But anyway, another thing now, but it's also connected to this. President Trump, concerning coronavirus, or the vaccine, he's promoting it. On the other hand, he had the corona, so he's also saying there's really not a solution in the masks or things like that. You should go to the bus. So he's a little bit back and forth on this issue. But anyway, doesn't matter. If it's for the vaccine, this might not be so good. But anyway, we can also see that about the election now, if we go to that issue, that more and more fraud is coming up. I wrote articles about that. So this prophecy is about Trump's second term. I think it will come to pass. We just have to be patient and don't panic, don't be fearful. But the world, we can see now that the newspapers and the media and everyone trying to say Joe Biden has won and things like that, but it's simply not true, not yet at least. And I think that the tables will turn. The news media will be, of course, outrageous and stuff like that, but God has the final word. It's not the news media, it's not the things, it's not your iPhone, you know, you can't trust that. You can't trust the internet. You can only trust God. So you need to seek God to see what really is going on. Så, i vilket fall då, så Trump, han är lite för vaccinet här nu. Och det är någonting som inte kommer vara bra. Samtidigt som han är utvald av Gud. Och det börjar ju nu bli mer och mer saker som kommer fram här nu. Att det verkligen handlar om ett omfattande fusk. Också med då på elektroniskt sätt att man har via hacking kan man säga då, alltså ändrat siffrorna till Joe Bidens fördel. Och det är den här laglöshetens makter då som försöker ändra saker och ting. Och visst, de kommer att lyckas så småningom med antikrist och så vidare, men jag tror inte vi är riktigt där än, så att jag tror Trump kommer att ta det här som profeterna har profeterat. Vi måste bara tålamod, vi måste be för det också, att stå fasta, inte liksom lyssna på media och såna här saker som försöker liksom förvirra oss hela tiden. Även kristen media, alltså tidningen Dagen och sånt där, pratar ju redan om att Biden har börjat snacka med påven och såna här grejer, hur vi ska lösa klimatkrisen. Alltså massa sjuka grejer som vi vet är det här globalistiska, laglösa, antikristliga systemet som man försöker lura på människor. Och så vidare. Så vi ska inte ens tro på dem som kallas kristna medier i det här fallet, utan vi måste be till Gud. Vi behöver en egen relation till Gud för att förstå vad som verkligen händer här ute i världen. Vi kan liksom inte lita på de här medierna som är kraftfulla. Det är överallt, och vår telefon, och det är Facebook, och det är allting. Men vi måste gå utanför det där för att se verkligen vad som händer. Det är Jesus som har sista ordet i det här, och inte människor. Men vi ska stå fasta. Det Gud har sagt, det är det som kommer att hända till slut. Och vi kan ju se det till exempel bara med folket i öknen. Va? Då har Moses har ju profeterat att de ska komma till förlovade landet och så vidare. Och så. Men sen blir de ju, det händer ju inte direkt så snabbt som de tänker sig. Och då blir de ju otåliga, de börjar klaga och gnälla och sådär. Och det får de ju lida för. Men profetian går i uppföljelse till slut. Det är liksom inget man behöver tänka på. Gud har lovat. Det kommer att hända, men det kanske inte händer på det sättet som vi själva tänker. Så det är viktigt att komma ihåg det här. So anyway, about the Trump prophecies and this. I think it will come to pass, and I pray for it, and I believe it. Because it's better for the world, you know, because Joe Biden right now, the Swedish media, they say he's been talking to the Pope and things like that, how we should fix the climate change. All this stuff, you know, and if you've been digging into that, you know it's the Antichrist system. It will be evil, it will look good, but will pretend to be good, but will be really evil, and it will, you know, make people very limited and all that stuff. Trump is against that, so that's why he's better. I think God has chosen him, so he will
be better, even though he's not perfect, and he's also into the vaccine stuff, so he's not the perfect guy, but he's much better than Biden anyway. So but the media and everyone trying to fool us now, the big media, because they even Christian media, they say Biden won and he's talking to the Pope and blah blah blah, talking to world leaders and things like that, but nothing is settled, nothing is done until the final word, and God has the final word, and the, of course also the highest court in the United States, who is supposed to be under God. That's what their constitution says. So the truth, the judge should not, you know, not say the truth. That's really what he's sworn in to do. So, but we'll see. But I believe we should pray and go into this and pray for Trump, and not just be like the Israelites in, you know, the wilderness, when they didn't come into the promised land. Like that, they started to become impatient, and they made a lot of mistakes and things like that. But in the end, God brought them to the promised land. It was not like they think it would be, but it came there. So I believe this is a similar situation. And so we have to, you know, really go into God and read the Bible and see what this is all about. Because the lies is big, the lying, you know, Satan controls the world, so that's why the lie is so big and so everywhere, you know. So that's why you can't trust your phone, you can't trust the internet, you gotta go to God. You can't even trust this, you know, YouTube thing, you know. So you have to have your own relationship. That's the most important thing. Okay, för att avsluta videon då, så det viktigaste är i de här situationerna, man måste be själv liksom, för att det är det enda sättet, alltså vi behöver ett svar. Internet, YouTube, även det här du tittar på liksom, YouTube eller vad du nu tittar, BitChute, Rumble, vart du än kollar, så allting kan bli manipulerat. De kan sätta någon grej på den här videon och kan göra olika saker, alltså man ska tro något annat. Men vi behöver be själva, liksom få vår egen uppfattning direkt från Gud, för det kan ingen störa, Satan kan inte störa. Men vi vet att Satan alltså är över hela jorden och försöker kontrollera saker och ting. Det är Gud som har sista ordet alltid, men vi kommer få de här utmaningarna. Så lögnens makt är stor, och vi behöver verkligen be och gå in i bön för att se igenom lögnerna som överallt, även i media, tvn, vart du än är. Så det är bara Gud, egen relation till Gud som gäller. Okej, det får vara allt för den här gången. Ha det bra där ute, hej. All right, that's it for this time. See you in another video. Seek God and he will find you. All right, bye.